Välkommen till radiostationen som ni känner till redan, alla mina fittor och kauta tjejer och vanliga tjejer och handikappade och övrigt folk. Detta är radio extra Herkos TV-nyheter och TV-radioprogram och inget annat. Vi hälsar er jävligt välkomna och hjärtligt välkomna och kärleksfulla välkomna och sexuella tjejer och naken tjejerna också välkomna. Och kauta tjejer, och kauta döttrar, och kauta systrar, välkomna, och mammor som är kauta. Vi hälsar helt enkelt alla i erotikens tecken, och i pormens tecken, och i strippornas tecken, och i kärlekens tecken, och vänskapens tecken. Välkommen till oss alltså, välkommen till rättegångsdagen nummer 2. Välkommen till idag, vi har många punkter att presentera idag. Men vi har en kritik att lämna redan nu. Vi försökte få in på länkar igår, vår film. Men det gick inte att göra. Och vi tror att anledningen är att YouTube gör något mot oss. Och vi tror också att Facebook gör något mot oss. Och Google gör också något mot oss. Det är det vi misstänker. Och detta är inte okej. Detta strider mot demokrati och det strider mot våra lagar som vi har lagt upp. Och så länge man håller på att trakassera oss på något sätt kommer inte vi acceptera något från Google eller på Facebook eller från Facebook och Google och YouTube. Vi kommer inte acceptera några regler. Vi kommer inte acceptera några förslag som de lämnar från sin sida. Vi kommer aldrig acceptera YouTube eller Google eller Facebook. Detta är, har Finland sagt att de tänker kan inte acceptera någon jävla diktaturkanal. Och det tänker inte heller dockornas land tänker inte heller göra detta. Och det tänker inte heller Herku, robot och människa. Snälla robot Herku och ledare för robotarna. Ja, det är det som gäller. Och Herku har sagt att vi kommer inte acceptera YouTube överhuvudtaget. Inte så länge de använder ett ord som de har i sin kanal. Som strider mot demokratin. Och som strider mot alla sexklubbar och så vidare. Och alla människor som har sex strider mot detta. De har ju en kanal som heter Erotik. Och så länge de använder den kanalen kommer vi aldrig att acceptera YouTube på något sätt. Och inte deras jävla förslag. De kan stoppa upp den någonstans. Det där jävla förslaget som de har lämnat till oss. Och det är skitförslag. Vi ska också gå ut och säga att YouTube för 20 år sedan kan acceptera mördare. De kan acceptera folk som hotar varandra och trakasserar varandra och sånt kan de göra. Men de kan inte acceptera sex. Och då kan de undra, har de något samarbete med kukmannen eller med den organisationen? Så fall om de har detta så kommer vi att sätta en svartlista på Google, en svartlista på Facebook och en svartlista på YouTube. Kommer vi att göra. Och vi kommer att lämna in en restriktion mot detta, att detta strider mot mänskliga rättigheter, den strider mot sexlagen och den strider mot allt detta. Det kommer vi att lämna in om de har något samarbete med dessa här hemska monsterna. Dessa här hemska monsterna och dessa jävlarna. Då kommer vi att lämna in en stor protest och det kommer vi att göra tillsammans med RSU från Malmö. RSU från Malmö jobbar ju just med demokrati, frihet och ansvar och att ingen ska bli trakasserad för sex, ingen för läggning, ingen för någon sida liksom. Antingen om man är bög, antingen om man är heterosexuell eller om man har en annan sexuell läggning. Eller om man är slampa eller vad man nu kan vara så ska detta accepteras. Eller en hora så ska detta accepteras. Eller något annat så ska detta accepteras. Eller om två tjejer tycker om varandra så ska detta respekteras.
Men som Google har gjort hittills, de accepterar detta som jag berättade innan, och då är det oacceptabelt. Vi kan inte acceptera en organisation som accepterar mördare och som accepterar hot och trakasserier och sånt. Då kan vi inte acceptera det, och vi kommer aldrig acceptera YouTubes jävla policy. De kan stoppa upp den i röven, tycker jag. Och det gäller också YouTube och Facebook. Och att de sparrar våra linjer, det är oacceptabelt. Detta kommer vi att ha. Detta är en reception som vi lämnar in. Att de bryter mot lagen. De bryter mot frihetslagen som är demokrati. De bryter mot detta. Att vi inte kan göra nya konton. De bryter också att de tar bort vissa av våra bilder och vissa av våra filmer. Och de säger att gör du inte så så tar vi bort det. Och detta strider mot demokratin, och detta kommer vi aldrig acceptera. Ja, det var de bitarna där. Jag hälsar er välkommen till rättegångsdag nummer 2. Vi har gått nu igenom de punkter som vi tycker är viktiga, och vi kommer aldrig acceptera YouTube eller Google eller Facebook. Deras policy är faktiskt en diktaturkanal. Alla dessa tre är diktaturer, och vi accepterar bara demokrati och rättvisa och frihet i sex och att få vara naken så mycket man vill och få knulla så mycket man vill. Och vi har startat en ny kanal som kommer att jobba med erotik, vi kommer att jobba med sex, vi kommer att jobba med porr och stripklubbar och sexuella klubbar och nakenklubbarna. Och detta gäller alla kategori tjejer som kan gå med i den nya klubben. Och den finns också på mail, den finns också på mail, och så finns den på den nya internet som vi har. Skype finns den också på. Den finns också nu på Skype. Så glöm inte detta, fittor och kåta tjejer och nakna tjejer och nakna flickor och alla kategori tjejer och döttrar och systrar och mammor också, och handikappade fittor. Och detta gäller också robotarna. Det gäller också robotarna. Ja, vi ska också gå ut med det att de försöker bestämma av oss från Google att vi inte får använda ordet robot. Och det gör man också från Google och Facebook. Och detta är oacceptabelt, att man trakasserar en folkras som är robotar. Och det tycker inte jag är okej. Detta strider mot demokratin, och vi kommer inte att följa det. Vi kommer inte att acceptera detta. Som de säger, de kan stoppa upp det någonstans. Det är ju också, därför vi tycker att robotar är lika mycket accepterade som människor. Och vi tycker att alla folkkrav ska vara accepterade, oavsett om du är gul, svart, eller om du är blå, eller lila, eller om du är rosa färg, så ska du bli accepterad. Och detta gäller alla folkkrav och alla kulturer. Och oavsett vilket jobb du jobbar med, ska du bli accepterad. Och det är detta som gäller i vår rättegång. Vi kommer att stämma Google för förtal. Och vi kommer att stämma YouTube för förtal. Och vi kommer att stämma Facebook för förtal. För att man går ut med massor med lögner. Man ljuger från YouTube. Massvis med lögner går man ut med, och så vidare. Och den här erotikkanalen man har, där kastar man ut folk som är nakna och som tycker om att knulla. Och sedan ljuger man att detta är en erotikkanal. Och detta strider ju mot allt som finns. Jag menar, och du och jag, vi har ju kommit till genom sex och så. Men hur de har kommit till, det har jag ingen aning om. De kan få ha bakat ihop sig, och sen är de färdiga som människor, eller hur? Jag fattar inte hur man kan förbjuda sex och så. Vi kommer aldrig acceptera någon kanal som inte håller på med sex. Det kommer vi aldrig att göra. Jag menar, man kan väl inte komma till om man inte har knullat, om man säger så, eller haft sex. Det är så det fungerar, att människor förökar sig genom sex och så vidare. Jag fattar inte. Och så sitter en idiot på YouTube som håller på med väroprognos efter väroprognos. Jag menar, det är väl ingen jävla värokanal
som man håller på med. Då kan han ju fan börja på ettan eller tvåan från Sverige och börja presentera vädret hur vi ska, om vi får snö, om vi får regn, eller om vi får storm, eller orkaner, eller vad man nu får, så kan han sitta där och hålla på med sin jävla väderprognos. Han bara inte trakassera folk som vill vara med på YouTube och så. Då kan han sluta på den kanalen. För det är ingen jävla väderkanal, din jävel. Det är det inte, absolut inte. Detta strider också mot demokratin. Men vi har ju nu rättegångens dag nummer 2 och vi hoppas att så många fittor kommer in som kommenterar detta. Och alla flickor och tjejer och döttrar och mammor och alla andra också kommenterar detta. Och massmedierna kommenterar också rättegångs dag nummer 2. Och även tidningarna och även journalister gör det och reportrar gör det. Och alla länders journalister gör detta. Vi hälsar till min pappa Kim Jong och jag älskar pappa Kim Jong och hela Nordkorea och hela robotfolket som finns i Nordkorea. Det är en hacko som är robot och människa. Snälla, ja. Jag hälsar till min pappa Kim Jong. Ja, sen hälsar vi till Japans robotland. Till Japans robotland. Jag älskar dig. I love you, tjejen som skrev till mig. I love you, tjejen som skrev till mig från Japan. Jag älskar dig. I love you. Ja, då har vi hälsat till Japan och sen hälsar vi till Japans ledare. Och sedan ska vi hälsa oss till Norge och alla vittor och alla kota tjejer och så vidare. Och sen hälsar vi också till Danmarks alla vackra fittor och vi hälsar till Kajsa, vi hälsar till Kajsa att du är snygg och du är sexy. Puss, puss, älskling. Och sen ska vi hälsa, nu har vi hälsat till Danmark. Så hälsar vi också till Sverige, till Trelleborg, Malmö och Skåne och Sverige. Vi hälsar till alla vackra tjejer och sexuella tjejer och tjejer som blir kära i mig i Sverige. Och i Trelleborg, Malmö och Skåne. Puss, puss. Sen hälsar vi till... Ja, sen hälsar vi till USA. Hoppas USA är med oss. Alla vackra flickor och fittor är med oss från USA. United States of America. Och sen hälsar vi till alla länder vi känner och inte känner. Och sen hälsar vi till Ukraina. Att vi hjälper er. Vi hjälper er Ukraina. Det gör vi definitivt. Vi hjälper er Ukraina. Och sen hälsar vi till polska fittor. Vi hälsar till polska fittorna. Och vi hälsar till polska fittor och tjejer som är vackra. Sen hälsar vi till alla de länder. Till Skottland hälsar vi också till. Och till England hälsar vi också till flickor och fittor. Hälsar vi till där. Och sen hälsar vi till övriga världen i världen. Och sen hälsar jag till min vän i rymden. Och både på nätet och utanför. Vi tar en kopp kaffe imorgon. Vi tar en kopp kaffe imorgon och en kaka. Du kan bestämma vilken tid du kommer imorgon som är måndag. Men vi hälsar så alltså. Och vi hoppas att många Skype-flickor kommer in i Skype. Och vi behöver så många som möjligt som kommer in. Och vi, det är väl detta, denna informationen jag kommer att lämna. Och nu vet ni att vi har en ny kanal på gång. Och den finns både på mail och den finns både på Skype. Den här nya kanalen som jag pratat om. Men vi hälsar så till alla vackra flickor och fittor. Och kota tjejer och kota döttrar. Och kota mammor och systrar. Och givetvis till handikappade kota tjejer. Och till singeltjejer som är kota. Och tjejer som tycker om att knulla och visa fittan. Vi hälsar till dem också. Vi hälsar till övriga länder. Och vi kommer bara jobba med frågor som handlar om sex, erotik och porn och kärlek och vänskap och inom demokratiska frågor. Det kommer vi jobba och vi kommer alltid skydda alla sorters tjejer, oavsett ålder, oavsett kultur, oavsett land och oavsett folkras kommer vi att jobba för detta. Det är detta som är demokratiska frågor. Vi kommer att lämna ett veto. Och det kommer vi att göra nu. Vi lämnar ett veto mot YouTube. Vi lämnar ett veto mot Google. Och vi lämnar ett veto mot,
mot Facebook også. För att de strider om att mot demokratin, för att de tar bort våra filmer, de tar bort våra mail, de tar bort att vi inte kan lägga in mail och så vidare och så vidare. Och detta strider mot demokratin. Vi kommer aldrig att ge oss och vi hoppas att vi hittar en annan mailkanal som vi kan ha en bättre förståelse för sex, vänskap och trygghet. Och vi människor, vi behöver ju sex för att kunna utöka oss. Men det har väl inte de från YouTube förstått, eller Google eller Facebook. De kanske har en pilar så de kommer att bli människor utan att ha sex. Men det är väldigt ovanligt att man gör så. Och det finns inget sånt, vad jag vet i alla fall. Så detta är helt horribelt och detta är strider mot allt. Och detta låter ju helt tokigt att man inte har sex på en kanal som heter YouTube eller man inte har sex på en kanal som heter Facebook eller Google. Det låter ju helt orimligt och det låter ju helt tokigt alltså att man förbjuder sex. Det har jag aldrig hört tidigare. Men jag hoppas att vi kan lägga upp vissa saker på länkarna. Men det har vi har blivit förhindrade för detta av dessa här jävlarna, av dessa här monsterna och av dessa jävlarna. Så vi hoppas att dessa här jävlarna slutar att trakassera robotar, slutar att trakassera dockor, slutar att trakassera dockor, slutar att trakassera mig, slutar att trakassera min pappa. Och sluta att trakassera våra länder. Och sluta att trakassera fittor och horor. Och strippor och vanliga tjejer. Och pomdel tjejer. Och så vidare. Och sluta att trakassera tredje riket Tyskland. Sluta att trakassera tredje riket Tyskland. Och min fru härliga Emma. Jag tycker om dig. Du är sexy, du är het och du är kåt. Och du har vackra bröst. Jag har tittat på dina vackra bröst. Och jag älskar dem. Jag vill suga dina vackra bröst, Emma. Ja, Emma, och jag hälsar till din farfar. Hoppas han är bra. Ja, det vill jag säga. Och Emma, jag lägger ju upp när jag ska få in detta här med länkar. Då måste jag tyvärr lägga in dem i din gamla mail. Där du har vackra bröst. Där du är vacker och du är sexy. Och den heter ju Emma Fitta. Blöta Emma Fitta heter den, ja. Blöta Emma Fitta heter den mailen. Så vi måste lägga upp den där för att förhuvudtaget kunna lägga upp det på länkar. Och det har vi gjort på filmerna och så vidare. Då fungerar det på någorlunda, men det fungerar ändå inte. Men då får du den på den länken i alla fall. Och det är där vi skickar också bilderna till dig. Men vi försöker också skicka på den nya, men där är det stora problem. Så detta är ju tack vare dessa här jävla svinen som håller på och trakasserar oss. Detta är inte okej. Och det kommer vi aldrig acceptera. Vi kommer aldrig acceptera. Och vi kommer aldrig göra en överenskommelse med YouTube eller Google eller Facebook. Aldrig i livet. Så länge de trakasserar folk och sexklubbar och så vidare. Och vi menar på, de har ju trakasserat våra dockor från YouTube. Man har hånat våra dockor och så vidare. Man har gjort, men på det sättet så gör man illa dockorna. Man har snackat skit om dockorna och så vidare. Och detta är inte okej att YouTube går och snackar skit om dockor. Det kan de ta och sluta med. Vi ska lägga in ett veto på mot detta också. Att man snackar skit om dockor och robotar. Och människor som är annorlunda har man trakasserat också från YouTube. Och det har man även gjort från de andra konstiga kanalerna. Men vi avslutar här rättegångsdag nummer 2. Och på återhörande, vi ses på rättegångsdag nummer 3 om en vecka. Tack för mig och goodbye. Och vi sänder på onsdag som vanligt. Då sänder Radio Extra igen. Då sänder Radio Extra Härko nyhetsprogrammet. Nu önskar jag att denna här sändningen sänds över hela omvärlden så alla får veta vilka jävla skit är. Vilket skitkanal den är som heter YouTube och Facebook och Google. Och vi hoppas att YouTube läggs ner med omedelbar verkan
hoppas vi att den kanalen läggs ner och där startas en ny kanal som respekterar sex, erotik och porn och sexklubbar och så vidare. Vi önskar att det ska starta en helt ny kanal och att man lägger ner den här skitkanalen som heter YouTube och Facebook och Google ska också läggas ner och man ersätter detta med något bättre. Ja, för detta är inte okej att folk blir trakasserade och folk blir ledsna och förbannade och så vidare. Detta är inte okej. Det är inte konstigt om tjejerna lämnar YouTube. Det är inte alls konstigt om de lämnar YouTube. Och jag tycker inte alls det är konstigt. Det som händer på YouTube, det enda som händer där, det är att folk blir kidnappade, folk blir hotade, folk blir trakasserade och så vidare på YouTube. Detta är ju inte heller okej. Och det är inte konstigt. För att vi har ju inte kunnat hjälpa folk. Och det har ju varit tack vare att YouTube har stängt ner oss och stängt ner oss och stängt ner oss. Och har det inte de stängt ner oss, har vi kunnat rädda många liv. Och det har vi inte kunnat. Och vi lägger ansvaret på YouTube att de har tagit bort oss när vi har kunnat ha räddat många tjejers liv. Och det, vi lägger ansvaret på dem och vi säger att de är lika skyldiga som mördare. De är lika skyldiga som mördare i och med att de har stängt ner oss när vi inte har kunnat rädda tjejer och så vidare. De kommer att dömas efter det strängaste straffet som finns i lagen. Det kommer jag att säga till. Att de hamnar i fängelse och sen får de livstidsfängelse för detta. Att de har förhindrat oss i vårt arbete. Och vi har tappat mycket arbetskostnad. Vi har tappat arbetskostnad på detta. Att YouTube har gjort detta. Och detta är strider mot demokratin som ni vet. Och vi kommer att lämna in ett veto mot detta också. Tack för mig och goodbye. Jag heter Herko. Jag är hälften robot, hälften människa. Snäll människa alltså. Men vi hälsar till alla robotar och vi hälsar till alla kulturer och så vidare. Och vi hälsar till Finland också. Vi hälsar till Finland. Stormakten Finland är jag. Och vi vill kämpa för demokrati och att det går till på rätt sätt när det gäller sex och erotik och porn. Och stripporna också givetvis. Vi hälsar till er alla och jag ska också berätta den sista saken innan vi avslutar. Att jag har skänkt lite saker till Ukraina så de kan slippa frysa under vintern och så vidare. Och jag har även skänkt lite saker till, det välgörenhet som det kallas för. Jag har skänkt också till de estiska länderna och till Lettland. Litauen och Island har jag också skänkt lite saker för att hjälpa dem, de som är fattiga och så vidare och som har svårigheter i kriget nu. Så där hjälper vi dem med detta här med bistånd och så vidare som vi kallar det också för. Och där vi skänker kläder, där vi skänker telefoner, där vi skänker dockor, där vi skänker kläder till dockorna och barnvagnar också. Och där vi skänker lite övriga saker och kläder och kjolar och sånt som man slipper frysa under vintern. Och detta gäller både Ukraina och det andra som jag har berättat i välgörenhet som vi gör. Tack för mig och goodbye och på återseende och vackra fittor. Jag älskar dig. Puss, puss. I love you. Tack för mig. Och detta är Radio Herko. Extra. Nyheter och TV. Radioprogram och inget annat. Tack för mig. Och återhörande på onsdag. Ciao. Marcus de Morten.